På fredag utses vinnaren av det prestigefyllda priset Årets häst 2015 på Hästgalan i Stockholm. Delicious U.S. Music Face, Nuncio och Samsummit är alla nominerade i priset som röstas fram av svenska folket och hästsportsjournalisternas klubb. Galan leds av tv-profilerna Anna Brolin och Per Skoglund och nu kan Expressen avslöja vilka artister som ska sprida stjärnglans på Stockholm Waterfront. Det blir Linda Pritchard och Erik Segerstedt, båda kända från sina deltaganden i Idol och Melodifestivalen, samt Elin Bemark, aktuell från musikalen Rock of Ages, som uppträder på galan. Med detta startfält av artister hoppas vi kunna bjuda på en sprakande tillställning, säger ATGs PR-ansvarig Thomas Bertilsson.